Och den yrkesgrupp i Sverige som drabbas hårdast av corona är trafikskolelärare. Det här visar en ny studie från Centrum för arbets- och miljömedicin. Forskarna har gått igenom nära 3000 personer i Stockholm som vårdats på sjukhus för covid-19 och dessutom tagit hänsyn då till socioekonomiska faktorer. Andra hårt drabbade yrkesgrupper som arbetar nära människor är tandläkare, sjukvårdspersonal, fritidsledare och poliser.